Kolla också. Ja! Alltså, ja! Det jobbigaste det var när han var här. Nej, det var sant. Fan, det är en årsord. Jag har mina tips. Ja, ofta. I slutet blir det ju svårare. Liksom. Ja, men alltså, Wait, what?
Thank you.
Yeah.
andra träffar här. Du kommer gå på dörren. På andra. Va? På andra. Den andra träffar. Du måste ta dig. Okej. Du kommer gå på dörren. Thank you.
house. Thank you.
Thank you.
Thank you.
you, man. Yeah.
the sun. Nej, för fan vad dåligt. De här är de här snäggen.